Hej och välkomna till den här yogaklassen med mig, Therese Skarbov. Jag kommer från Helhetsakademin här i Helsingborg. Vi börjar med att sätta oss bekvämt. Så hitta in i en ställning där du kan slappna av i höfter och i lår. Har du en filt till hands kan du stoppa den in under sätet. Det är lättare att slappna av och sträcka ryggen lång. Slit gärna ögonen eller kolla snett ner framför dig med mjuk blick. Och bara känna att du kan landa in på din matta och landa in i din kropp. Rikta fokuset till här och nu. Så du stänger ute allt som har hänt tidigare idag, tidigare i veckan. Och från sånt som kan hända här efter klassen. Och i framtiden. Så försök att bara vara här och nu. Och rikta sedan fokuset mot ditt andetag. Känn hur det rör sig i kroppen. Vilka delar som expanderar när du andas in. Och sjunker ihop när du andas ut. Och se om du kan förlänga ditt inandetag något och fördjupa. Och andas ut lite längre. Så ta ett par sådana djupa andetag. Öppna sedan ögonen mjukt och släpp in ljuset igen. Rätta till dina höfter, känn om du hittar dina sittben och sträck ryggen lång. Toppen av huvudet strävar uppåt. Vi andas in och kommer upp med armarna upp mot taket. Och andas ut och kommer ner. Andas in, förlänger upp, sträcker igenom kroppen. Och andas ut och kom ner och grunda ner. Vi gör det igen. Andas in. Fyll på med nytt syre, ny energi. Och andas ut det gamla du inte vill ha med dig. Andas in och kom upp. Och för nu handflatorna mot varandra. Andas ut och kom ner framför hjärtat. Vi knäpper våra händer. Andas ut och pressa framför. Andas in. Öppnar upp, upp mot taket. Och andas ut. Löser och kom ner åt sidorna. Andas in och kom upp. Handflator ihop. Andas ut och kom ner framför hjärtat. Vi knäpper händerna motsatt. Andas in. Och andas ut och pressa ut och runda i ryggen. Andas in, förläng upp. Och andas ut, lösgör och kom ner. Vi gör det en gång till så vi andas in, kommer upp, förlänger. Andas ut, för handflator emot varandra, kommer ner. Andas in, knäpper händerna. Andas ut, pressa ut och runda bak i ryggen. Andas in, öppna upp. Och andas ut och kom ner med armarna längst sidan. Ta ett andetag här och rätta till om du behöver rätta till dig. Sträck igenom ryggen igen. Sen andas vi in, kommer upp med armarna. Och så vrider vi över till höger sida. Kommer ner med vänster hand på höger lår. Höger hand in bakom ryggen. Andas in och sträck igenom i ryggen. Och så andas vi ut och vrid dem mjukt. Känn att axlarna får slappna av och komma ner från öronen. Mjuka käkar. Långa djupa andetag. Och se om musklerna runt ryggraden kan slappna av. Och vi tar ett djupt andetag till här. Sen andas vi in, kommer upp med armarna och vrider över till vänster. Andas ut, höger hand på vänster lår. Vänster hand in bakom dig. Andas in längd och andas ut och vrid. Mjukna ner i axlar. Mjuka käkar. Och ta ett par djupa andetag till här.
Sen andas vi in, kommer upp med armarna igen. Och andas ut och kommer ner längst sidorna. Vi ska ta oss upp till alla fyra. Så sitter du på en filt eller någonting kan du lägga det åt sidan. Händerna axelbrett isär under axlarna och knäna höftbrett isär. Vi spretar på våra fingrar, grundar ner händerna och fingertopparna. Så andas vi in och öppnar upp i bröstet och tiltar fram bäcknet. Andas ut och skjut ifrån med händerna, runda i ryggen upp mot taket. Andas in och öppna upp, bredda i bröstet. Andas ut och skjut ifrån och skopa in svanskoten in under dig. En gång till, vi andas in, öppnar upp. Andas ut och skjut rygg. Och följ ditt andetag. När du andas in så kommer du upp. Och när du andas ut så skjut ifrån. Så du känner att du får en fin och mjuk vågrörelse i ryggen. Så du mjukar upp alla muskler runt omkring. Och nästa gång du kommer in i kon, när vi svankar och öppnar upp, så kom tillbaka till neutral rygg. Sträck igenom rak rygg från svanskotan till toppen av huvudet. Vi kommer bak något med våra knän. Och så drar vi oss ner i barnets position så rumpan kommer ner mot hälarna. Sen andas vi in, rundar i ryggen upp. Kommer hela vägen fram, öppnar i bröstet här, raka armar och så doppar vi höfterna ner mot mattan. Andas ut, skjut rygg, runda bak och kom ner mot hälarna igen. Andas in, runda upp. Kom hela vägen fram, öppna i bröstet och doppa ner. Andas in. Andas ut, skjut ifrån och runda i ryggen och kom bak. Vi gör det igen, andas in och kom upp. Öppna upp i bröstet och doppa ner höfterna. Andas ut och skjut ifrån. Runda i ryggen bak. Vi gör det en sista gång, så vi andas in, lyfter upp. Öppnar upp, breddar i bröstet. Och så andas vi ut, skjuter ifrån mattan. Rundar i ryggen och kommer ner. Vi andas in återigen, men nu kommer vi upp till alla fyra. Och så hittar vi längden i ryggen här. Från svanskotan hela vägen upp till toppen av huvudet. Och så suger vi in navlen inåt uppåt. Vi aktiverar hela magen, hela bålen. Och så klickar vi i våra tår. Pressar ifrån med handflatan och så lyfter vi knäna och höfterna upp mot taket. Så sittbenen strävar bakåt, uppåt. Och så hittar vi längd i ryggen från händer upp till höfterna. Här kan vi trampa lite på stället för att väcka baksidan av benen. Kanske vicka lite på våra höfter. Så vi känner in i kroppen här. Och vi pressar mattan ifrån oss med händerna. Och hela tiden djupa, långa andetag ut och in genom näsan. Och stilla dig här ett andetag. Vi andas in och så lyfter vi upp höger ben. Kommer in med knät mot magen. Och kommer fram med foten hela vägen till höger tumme. Och så sätter vi ner vänster knä. Och känner du att du behöver ha någonting in under knät här som stöd, så kan du lägga in en filt eller någonting. Vi kommer upp på våra fingertoppar och öppnar upp i bröstet här. Och känna att du rotar ner höger fot, vänster knä och höger fots tår. Eller vänster fots tår. Breddar i bröstet från axel till axel. En stolt hållning. Sen suger vi in navlen igen och pressar från med höger fot. Andas in och kommer hela vägen upp med armar upp ovanför huvudet. Och förläng här. Ta djupa andetag. Känn att du inte kollapsar här utan du har en aktiv mage. Och att du kramar låren mot varandra. Så du får mer stabilitet. Att höger knä inte faller in. Vi andas in. Och andas ut och kommer ner med höger arm här. Öppnar upp. Vrider.
Andas in och kom upp, förläng upp, öppna i bröstet. Andas ut och kom ner med höger arm. Andas in och kom upp. Andas ut och kom ner. Andas in och kom upp. Förläng och andas ut och kom ner. Andas in och kom upp. Och vi för handflatorna mot varandra. Andas ut och kommer ner med handflatorna mot hjärtat. Och så pressar vi dem lätt mot varandra så vi får längd från armbåge till armbåge. Och längd i överkroppen. Och så vrider vi över till höger ben. Vänster armbåge på höger lår. Och så pressar vi handflatorna mot varandra. Så vi hittar in i rotation här. Mjuk nacke, mjuka käkar. Och långa djupa andetag. Ta ett andetag till. Och sen vrider vi tillbaka fram. Kommer ner med fingertopparna i mattan. Och så vandrar vi bak. Så högerfotstår strävar upp mot taket. Vi pressar ner hälen och drar sätet bak så vi kommer in i baksida av höger ben. Vi sträcker igenom en stolt hållning här så du inte sjunker ihop utan öppnar upp i bröstet. Och långa djupa andetag. Och vi vandrar fram igen. Grunda ner våra händer. Lyfter upp vänster knä. Ta ett stort kliv bak med höger ben. Och antingen härifrån planken eller med knäna i först kommer vi ner mot mattan. Lägger i våra fotryggar. Andas in och öppnar upp i bröstet. Andas ut och kommer ner. Andas in och tryck upp till alla fyra. Och klicka i tårna igen. Vi lyfter oss upp till nedåtgående hund. Och vill du trampa igenom benen här igen så gör det. Och sträck igenom överkroppen. Stilla dig sedan ett par andetag här. Och pressa mattan ifrån dig. Och känn att du suger in nederdelen av revbenen. Vi andas in och lyfter upp vänster ben. Ta ett stort kliv fram till vänster tumme och kommer ner med höger knä. Och vill du ha någonting in under höger knä här kan du stoppa in en filt eller någonting. Vi kommer upp på fingertoppar, öppnar i bröstet. Vi breddar från axel till axel och pressar ner vänster fot i mattan, rotar ner. Och så suger vi in naveln inåt uppåt så vi aktiverar hela bålen. Andas in och lyfter upp och förlänger upp. Hitta längd i ryggen. Krama låren mot varandra. Så vi hittar stabilitet. Vi andas in och öppnar upp i bröstet. Och andas ut och kommer ner med vänster arm och roterar över. Andas in och kommer upp. Öppnar upp. Andas ut. Och vrider över. Andas in och kommer upp. Andas ut och vrid. Andas in och kom upp. Vi gör den sista gången. Andas ut och vrid. Andas in och kom upp. Och andas ut för handflator mot varandra. Kom ner framför hjärtat. Vi pressar ihop handflatorna längd från armbåge till armbåge. Längd i ryggen. Och så vrider vi över höger armbåge på vänster lår. Pressar handflatorna mot varandra och roterar. Känn att du har kontakt med vänster fot i mattan. Att du lyfter dig upp från mattan. Djupa andetag. Vi tar två djupa andetag till. Andas in, kommer fram.
kommer ner med fingertopparna i mattan och börjar vandra bak. Pressa ner vänster fots häl, vänster tår upp mot taket. Och så drar vi sätet bakåt så vi känner att vi kommer in i baksidan av vänster ben. Stolt hållning, öppet bröst och en vaken blick fram. Och långa djupa andetag. Vi vandrar fram igen. Grunda ner händerna, lyfter upp höger knä och tar ett stort kliv bak med vänster fot till en planka. Antingen härifrån eller knäna i först, ner mot mattan. Lägg ner fotryggarna, andas in och öppnar upp. Andas ut och kom ner. Andas in och lyft upp till alla fyra. Klicka i dina tår och tryck dig upp till nedåtgående hund. Och vi hittar längden i ryggen här igen. Andas in och lyft och höger ben något från mattan. Andas ut och kommer ner. Andas in och lyft upp till en trebent hund. Känn att du har lika mycket vikt i båda händerna och att höfterna är parallella. Vi andas in och kommer in med knät mot vänster armbåge. Andas ut och sträcker igenom. Andas in och kommer in mot höger armbåge. Och andas ut och sträck igenom. Andas in och kom in till mitten och sträck ut. Rakt ut från kroppen, utsidan av foten ner i mattan, insidan av vänster fot ner. Så pressar vi upp vänster arm mot taket. Andas ut och kom ner igen. Och lyft höger ben upp. Höger häl ner mot vänster säte. Och så sträcker vi knät upp mot taket. Vrider tillbaka höfterna, sträcker igenom benet och kommer ner i mattan. Lyft oss fram, kommer ner med knäna och drar oss ner i barnets position. Och ta ett par andetag här. Känn att du får slappna av i nacken, i axlarna. Och i ryggen. Vi pressar ner handflatorna igen. Lyfter armbågarna. Lyfter blicken. Och lyfter oss upp till alla fyra. Vi klickar i tårna och lyfter höfterna upp till nedåtgående hund. Och sträcker igenom överkroppen här igen. Hittar längden. Och trampar eventuellt igenom benen igen, väcker höfterna. Och så stillar vi oss där. Andas in och lyfter vänster ben. Andas ut och kommer ner. Andas in och lyfter vänster ben högre upp. Så vi kommer in i en trebent hund, höfterna parallella. Andas in och kom in mot höger armbåge. Andas ut och sträck igenom. Andas in och kom in mot vänster armbåge. Och andas ut och sträck igenom. Andas in och kom in i mitten. Kom ut med vänster fotrygg ner i golvet. Höger fotrygg ner, pressa fram med vänster arm. Och lyft höger arm upp. Tryck dig från golvet. Andas ut och kom ner i mattan igen. Lyft dig bak. Upp med vänster ben. Vänster häl mot höger säte. Och knät strävar upp mot taket. Vi vrider tillbaka höften igen. Sträcker igenom benet. Och kommer ner med foten i mattan. Vi tar oss fram till en planka. Ner med knäna.
hela vägen ner mot mattan. Sträcker igenom fötterna, andas in. Andas ut och kom ner. Andas in och pressa dig upp. Så du kommer upp till alla fyra. Rätta till om du behöver rätta till. Och så känner vi in i kroppen här om du har samlat på dig någon spänning. Så mjuka upp, trampa igenom händerna. Känn igenom skulderbladen och vicka på höfterna. Så du känner in i din kropp. Ta djupa andetag. Vi vandrar fram med handflatorna. Gräver ner fingrarna så drar vi oss ner i barnets position igen. Så vi känner att vi drar ut i ryggen. Ta ett par djupa andetag här. Mjukna ner. Sen rullar vi sakta upp, kommer upp kota för kota. Låter armarna bara släpas med. Sträcker genom ryggen, rullar bak dina axlar. Och så kommer vi ner på rumpan, sträcker fötterna framför kroppen och sträcker igenom benen. Här kan vi också vicka lite på höfterna så vi hittar våra sittben igen. Vi kan ha stöd med händerna bredvid. Och så tar vi ett par andetag här. Öppnar upp i bröstet. Vi kommer in med händerna bakom oss. Fingrarna mot kroppen. Kommer in med höger fot ner i mattan. Så pressar vi ner vänster här och så lyfter vi höfterna upp mot taket. Så långt som du kan. Haken in mot bröstet. Eller en öppen blick upp. Känn att du orkar pressa dig från golvet. Och vi andas ut och kommer ner. Kommer in med höger ben, vänster arm om, höger arm bakom. Och så lyfter vi upp igen. Sträcker genom kroppen och vrider om. Mjuka axlar ner. Mjuka käkar. Och att du inte strävar bak med blicken utan du är snäll mot din nacke. Och vill du gå vidare här kan du ta med vänster hand på utsidan av höger fot. Antingen sitta här och sträcka igenom ryggen eller pressa foten i handen. Handen mot foten. Och vill du gå vidare härifrån kan vi sträcka ut höger arm bakom dig. Känn längden i ryggen, nästan som att någon drar dig i toppen av huvudet uppåt. Och två andetag till. Och vi andas ut och kommer ner. Kramar om höger ben. Kommer ner med pannan mot och tar ett andetag här. Sen kommer vi ner med höger häl i mattan. Händerna in bakom oss. Fingrarna mot sätet. Öppnar upp i bröstet. Kommer ner med vänster fot i mattan. Andas in och så öppnar vi upp här. Lyfter höfterna upp mot taket. Pressa ifrån med dina händer, din vänstra fot och din högra häl. Haken in mot bröstet eller öppen blick. Känn bara att du är mjuk i din nacke. Vi andas ut och rullar ner. Kommer fram höger arm om vänster ben. Vänster arm in bakom dig och så vrider vi om även här. Andas in längd. Och vill du gå vidare här
Kan vi ta höger hand på utsidan av vänster fot. Stanna kvar här eller sträcka igenom. Kanske till och med sträcka ut vänster arm. Längd i ryggen och sänk ner dina axlar. Andas ut och kommer ner. Kramar om ditt ben och låter pannan komma ner mot. Ta ett djupt andetag här. Kommer upp med överkroppen. Och kommer även upp med höger ben. Vi ska ta oss ner till liggandes. Så antingen om du vill ha stöd här bakom låren eller om du vill sträcka armarna fram. Och så rullar vi sakta ner kota för kota ner mot mattan. Vi ser hur långsamt du kan komma ner. Glöm inte andas under tiden. När du kommer ner så ha kvar fötterna i och knäna upp mot taket. Känn att ryggen får lov att mjukna ner. Nästan så att den får smälta ner i mattan. Så det inte blir några mellanrum. Vi kommer upp med vänster fot på höger lår. Och låter knät falla ut och bli tungt. Och långa, djupa andetag. Ut och in genom näsan. Och vi andas in och kommer upp. Kramar om höger lår. Och andas ut och rullar ner igen. Låt skulderbladen få bli tunga ner i mattan. Pressa låret i dina händer. Och händerna mot ditt lår. Sen löser vi händerna, kommer ut längs sidan och sträcker igenom höger ben. Flexa foten upp mot taket. Och så andas vi in. Och när du andas ut så kom sakta ner med ett aktivt rakt ben ner mot mattan. Och känn att du har ländryggen kvar i så du pressar ner ländryggen. Vi når mattan så andas in och kom upp igen. Andas ut och kom ner. Andas in och kom upp. Och vi andas ut och kommer ner med foten i mattan igen. Sen låter vi höger ben komma ner. Och vänster fot följer med ner i golvet. Och vi kan komma upp något med benen upp mot kroppen. Höger hand om vristen. Vänster hand antingen ovanför dig eller utåt sidan. Och kanske du låter blicken följa med. Och känn här att vänster skulderblad får bli tungt ner i mattan. Att magen får röra sig fritt. Och att du mjuknar ner. Du kan andas in genom näsan och andas ut genom munnen för att landa.
Och sedan fortsätta andas ut och in genom näsan. Vi tar ett par andetag till här. Kommer vi in med vänster arm och lyfter upp höger ben och rättar in höfterna igen in under kroppen så vi sträcker igenom ryggen. Vi kommer in med vänster ben mot magen och kramar om. Och så kommer vi ner med vänster fot i mattan. Kommer upp med höger fot på vänster ben. Och låt höger knä falla ut åt sidan. Känn igen att ryggen får lov att smälta ner och bli tung ner i mattan. Vi andas in och dyker upp in bakom vänster lår och kommer ner i mattan igen. Skulderbladen mjuknar ner och så pressar vi låret in mot händerna och händerna mot låret. Vi löser våra händer och kommer ut längs sidorna och så sträcker vi upp vänster ben och flexar foten upp mot taket. Vi andas in och när du andas ut så kom ner mot mattan. Se till att ländryggen har kontakt med mattan hela tiden. Och när du kommer ner så andas in och lyft upp igen. Andas ut och kom ner. Och vi andas in och lyfter upp igen. Andas ut och kom ner med vänster fot i mattan. Och sen låter vi vänster ben falla utåt sidan och höger ben falla med. Och vi håller om höger vrist och så sträcker vi igenom höger arm upp ovanför huvudet eller utåt sidan. Och kanske blicken får följa med om det känns okej för nacken. Ta djupa andetag. Känn att höger skulderblad får mjukna ner. Och blir tungt. Du kan slappna av i resten av kroppen. Och att magen får röra sig fritt. Jag tar ett par djupa andetag till här. Sen andas vi in, kommer upp med vänster fot i mattan igen, rättar in höfterna, kommer ner med armarna. Sträcker igenom ryggen och kommer in med höger ben in mot magen och kramar om. Sen kommer vi även upp med vänster ben
Och kramar om båda. Och vaggar lite lätt från sida till sida så vi mjukar upp i ländryggen. Nästan som en liten massage. Och sen låter vi benen glida ut åt sidorna så vi öppnar upp i höften här. Och händerna kan vara som en liten tyngd. Och mjukna ner i skulderbladen och i ryggen. Slappna av i dina käkar och i ditt ansikte. Och se med varje ytandetag om du kan mjukna ner lite till i dina höfter. Vi letar oss in på insidan med armarna och håller någonstans om vaderna och vristerna. Och så flexar vi fötterna eller pointar dem så du hittar in var det känns att det tar mest på insidan av benen och i höfterna på dig. Och så kan vi sträcka igenom ett ben i taget så vi kan sträcka ut vänster ben och komma tillbaka. Och sträcka igenom höger ben och komma tillbaka. Så du känner in i höfterna. Kan vagga lite lätt från sida till sida samtidigt. Och så kan du pressa med armarna på insidan av låren och hjälpa till att öppna upp. Och stilla dig sedan här. Antingen om du sträcker fötterna högre upp och flexar upp mot taket. Kanske du kan hålla om dina stortår. Känn bara att du kan ha en rak rygg. Att skulderbladen är nere i mattan och att ländryggen är nere i mattan. Och vi tar ett par andetag här. Sen doppar vi ner hälarna, kommer ihop med fotsulorna och håller om vristerna. Och pressar igen med armarna på insidan av benen. Så knäna får falla ut åt sidorna. Sen löser vi våra händer, kommer på utsidan av benen, hjälper dem in mot varandra så kramar vi om. Vi andas in och lyfter pannan upp mot knäna så vi rundar i ryggen. Och andas ut och rulla tillbaka igen. Och vi sträcker ut ett ben i taget och kommer ner i mattan. Armarna längst sidorna. Och vill du ha någonting om dig, en tröja eller en filt, kan du lägga det på dig nu. Sen hittar vi in i en stjärnposition. Vi kan vandra in sätet lite in under höfterna. Vi kan vandra in skulderbladen så att bröstbenet får komma upp. Och sen låter vi benen komma ut en bit. Fötterna får falla ut. Armarna kan också komma ut en bit från kroppen och handflatorna gärna uppåt. Och slit gärna ögonen här. Så kom in i shavasana, vilopositionen. Känn att du kan slappna av i dina käkar. Att du kanske kan få ett litet mellanrum mellan dina tänder. Och mjukt slita läpparna sen. Att pannan kan få slappna av. Alla fina små rynkor runt ögon och ögonbryn får slätas ut.
Och dina ögonlock får lov att bli tunga. Vi kan andas in genom näsan. Och andas ut genom munnen. Och bara släppa taget och landa in. Och landa i total stillhet. Kommer det tankar till dig så låt dem komma. Och titta på dem, men stanna inte kvar vid dem utan låt dem sedan glida iväg. Börja sedan så smått komma tillbaka. Vicka lite på fingertoppar och på tår. Gå ta ett djupt inandetag. Och andas ut. Kanske vill sträcka igenom kroppen. Så du gör det riktigt lång från fingertoppar ner i tårna. Kanske komma upp med knäna mot magen igen och krama om en sista gång och vagga lite från sida till sida. När du känner dig redo kan du komma över på din högra sida. Ta ett par andetag här och bara landa in. Och sen lyfter du upp med hjälp av vänster hand. Du kommer in till en sittande position igen. Du får gärna ha fortsatt slitna ögon eller blicken snett ner framför en liten stund till. Så du får vara i din stund, i din känsla ett litet tag till. Vi andas in och kommer upp med armarna upp mot taket. För handflatorna mot varandra och kommer ner mot hjärtat, tummarna in mot. Och tacka dig själv för att du gett dig denna stunden. Att du tagit dig till mattan. Och gett din kropp och själ. Och jag vill tacka er för att jag har fått yoga här med er idag. Namaste.
Jag vill bara avsluta med att Helhetsakademin har öppet tisvecka 35. Så känner ni att ni får lite mer smak och vill prova mer på yoga och på Helhetsakademin, så är ni välkomna. Klasserna är kostnadsfria.